Ja, nu har vi stått här och pratat lite grann om att digital kompetens inte bara handlar om programmering. Men jag tänkte faktiskt prata om att programmering handlar inte bara om att koda, alltså sitta och knacka kod, utan jag vill prata om vad programmering kan vara mer än så. Och jag heter alltså Lisa Sörlund och jag kommer från en ideell förening som heter Kodcentrum. En kort presentation av vad vi är, så har vi funnits i 4 år ungefär. Och vi introducerar barn och unga till programmering och digitalt skapande. Och det här gör vi med hjälp av närmare 200 volontärer runt om i landet. Ni ser lite här på kartan var de befinner sig. Och det är de som möjliggör att vi kan ha vår verksamhet överhuvudtaget. Så vad vi gör tillsammans med våra volontärer, det är att vi har något som kallas för kodstugor. Som är en fritidsaktivitet, terminslång, där barn kommer och träffar varandra och våra volontärer och tillsammans utforskar programmering och vad man kan skapa med kod. Vi har också barnhack, liknande det som Måns pratade om tidigare, som är mer som en endagstillfälle där man får komma och prova på programmering. Det brukar vi ha på arbetsplatser inom IT och tech, så att man också får en känsla för vad är det för yrken som finns inom programmering och vad kan man jobba med som programmerare. Vi har också senaste tiden börjat med kodstugor och hack för lärare. Och det är ju nu i samband med att det här kommer in i läroplanen, så har vi känt att det behövs ett stöd även då för er lärare som ska komma igång med det här. Så senaste tiden har vi haft ett pilotprojekt med just lärarkodstugor som har varit väldigt spännande att följa. Vi har också en sajt som är öppen för alla att använda, gratis att använda, som heter kodboken.se. Jag hoppas att några av er redan har varit inne på den. Och där har vi också ett material som kallas för Koda i skolan, som är just kopplat till läroplanen specifikt. När jag började på Kodcentrum för nästan 4 år sedan så hade jag jobbat på Tekniska museet som pedagog. Och jag kände mig väldigt bekväm med att möta barn, att ha workshops med barn, att träffa dem, att lära dem programmering och även ha olika typer av innovationsprocesser med barn. Men jag var väldigt, väldigt nervös för en annan sak med det här jobbet. Och det var att möta programmerarna. Att jobba tillsammans med volontärer som till vardags är programmerare eller jobbar då med programmering eller studerar programmering för den sakens skull. Jag är ingen programmerare själv. Och jag var lite nervös för vad de skulle tycka om mig, som inte har deras djupa kunskap om vad programmering innebär och kodandet som hantverk. Men jag var också nervös för deras möte med barnen i kodstugan. Vad skulle de egentligen lära barnen? Hur skulle de förmedla vad programmering är och hur man gör när man kodar? Skulle barnen förstå någonting överhuvudtaget? Jag har läst en del programmering tidigare i livet och vissa lärare och vissa lektioner tyckte jag var ganska svåra att hänga med i. Så jag var lite nervös för vad som skulle hända i de här kodstugorna. Och jag minns ett möte, speciellt väl, som var precis i början när jag hade börjat jobba. Jag åkte tåg till Göteborg och jag skulle ha en träff med lärare ute på en skola där jag skulle prata om vad vi gjorde i våra kodstugor och hur barn kan lära sig programmering. Och med mig så skulle jag ha en av våra volontärer, Jon, som var med i Göteborgs kodstuga. Och vi hade aldrig träffats på riktigt, vi hade bara haft kontakt via mail och Facebook. Så jag var lite sådär pirrig för vem den här människan skulle vara. Det här är Jon, skägg och allt. Det här var personen som kom mot mig till den här skolan. Och det här mötet mellan programmeraren Jon, mig och de här lärarna som kom till den här skolan, det har stannat kvar med mig under alla de här åren, för det gav mig faktiskt ett helt nytt perspektiv på vad en programmerare är, men också vad programmering är. Vad innebär det faktiskt att programmera? Jon pratade jättemycket om hur hans jobb, hans vardag såg ut, att han behöver jobba väldigt mycket med samarbete i sitt team för att lösa olika problem. Han pratade om att programmering är just problemlösning. Det är inte bara då att sitta och knacka koden, utan att det är ju faktiskt att gå från att hitta vilka utmaningar vi vill lösa till att sedan hitta olika lösningar på de här problemen. Mycket om samarbete, att dela upp problemen i mindre delar för att lösa dem tillsammans.
Och sen sa han någonting som jag har burit med mig under hela den här tiden. Och det är det här. Att programmera är att våga misslyckas. Min chef tycker inte att jag gör ett bra jobb om jag inte misslyckas 50% av tiden. Det här fick någon lärare att skratta lite nervöst. Och när jag har berättat om det här senare så vet jag också att det är inte helt lätt inom skolans värld kanske att våga misslyckas. Vi vill ju inte att våra elever ska misslyckas och vi har ingen tid att låta dem misslyckas. De ska ju ta sig vidare och lära sig saker. Men det här är någonting som jag tror är väldigt viktigt och som man kan lära sig av programmering. Och det är ju att man måste våga misslyckas. Man måste testa sig fram och våga göra fel för att sen faktiskt lära sig någonting nytt. Och det Jon menade med det här var ju att om han inte vågar misslyckas så kommer ju han aldrig driva fram innovationen inom sitt yrke. Sen dess har jag träffat väldigt många programmerare, våra volontärer. Jag har träffat dem i kodstugorna och jag har sett hur de lär ut programmering till barnen. Vi har tillsammans tagit fram allt det pedagogiska material som nu finns uppe på kodboken och som vi använder i våra kodstugor. Och jag har också sett bredden av vem som kan vara en programmerare och vad man kan skapa med hjälp av programmering. Eventuella stereotypa bilder som jag har haft i mitt huvud tidigare, de är bortblåsta. När jag skulle prata här idag så vill jag ta hjälp av våra volontärer såklart och försöka få fram vad är det då man kan lära sig genom programmering eller vad är det som de lär ut i kodstugorna. Och för att jag skulle förstå det här så ställde jag en fråga till mina volontärer, våra volontärer. Som var lite mer på min nivå kanske, för att jag ska kunna förmedla det här. Så undrade jag, vilket djur tycker du bäst symboliserar vad programmering är för dig? Och ni kanske undrar varför jag valde djur, men jag har faktiskt haft några olika djur i mitt huvud under en längre tid som jag tycker symboliserar programmering. Så jag ville testa det här lite med volontärerna och se vad jag fick fram. Så vi drar igång med första djuret. Elefant. Vad har en elefant med programmering att göra? Jo, konsten att äta en elefant. Det här är någonting som programmerare har lärt mig och som de också pratar om mycket i kodstugorna. Att i och med att programmering är just problemlösning så måste man också lära sig att problem måste delas upp i mindre delar för att man ska kunna lösa dem. Det är väldigt svårt att äta hela elefanten på en gång. Man måste dela upp elefanten i bitar. Och det här är ett talesätt som många programmerare säkert känner igen. Jag vet inte om ni i skolans värld kanske använder det i helt andra sammanhang. Det går ju såklart att applicera på helt andra typer av utmaningar än sånt som har med programmering att göra. Det här handlar ju också om att man kan hjälpas åt. Det är ju lättare att äta upp en stor elefant om man faktiskt delar upp den i bitar och hjälps åt med de här olika bitarna. Och det här är ju någonting som barnen märker såklart i kodstugan väldigt ofta. Att de vill skapa Minecraft eller Fortnite för den delen. Nu är det mer Fortnite än Minecraft faktiskt. Och det kan vara svårt att förklara att det här kanske inte går att göra på 9 tillfällen i kodstugan. Men när de vill skapa sitt spel eller någonting annat så märker de ju också att de måste dela upp den stora visionen, den stora liksom idén i mindre delar. Vad är det jag faktiskt vill ska hända i det här spelet? Vill jag ha en poängräknare eller vill jag kunna skjuta på någon annan? Eller vad är det? Dela upp det i mindre bitar och försöka lösa de olika delarna. Nästa djur är bin. Programmering handlar som sagt väldigt mycket om samarbete. Det är nog ganska få, jag har ingen statistik på det här, men det är i alla fall färre nu tror jag som sitter ensamma i källare och programmerar med en joltkola i handen, så där som den gamla stereotypa bilden var. Utan när man kommer in på ett kontor med programmerare så kan man mötas av grupper av programmerare där en person sitter framför datorn och skriver koden.
Och 2, 3, 4 personer sitter lite avslappnat i en soffa och diskuterar hur ska vi lösa de här problemen? Vad är det vi ska skriva i den här koden? Det här kallas för mobbprogrammering och är en metod som används mycket idag. Som handlar både om att gemensamt hitta lösningar på problemen, men också kunskapsöverföring. Att genom att sitta tillsammans så för du över din kunskap till dina kollegor. Parprogrammering är en annan metod där man sitter 2 och 2 och jobbar. Ofta är det så då att den som sitter vid datorn och skriver koden är den som kör. Om man tänker att det här är en racerbana och man sitter i sin racerbil. Den som sitter bredvid är kartläsaren som navigerar. Som bestämmer vart man är på väg. Och sen så har man ofta en tidräknare också så man kan byta roll. Så att båda får göra båda rollerna. Och det här är någonting som vi använder oss av i kodstugorna och som jag vet också påminner väldigt mycket om hur man jobbar i skolan såklart med grupparbete och pararbete. Och det handlar ju om att kunna samarbeta för att lösa olika problem och nå ett gemensamt mål. Också bra att få prova på olika roller. Att vara den som bestämmer eller den som inte bestämmer, den som får lyssna eller den som får styra. Och växla de här rollerna så att alla får prova på. Sen finns det ju också solitärbin såklart. Och de har ju också sin plats i naturen. Så även med människor som vill jobba på egen hand vad det gäller programmering. Djur nummer 3. Sengångare. Jag fick faktiskt förslaget koala, men jag tycker sengångare är aningen skönare djur. Lat som en sengångare. En lat programmerare är en bra programmerare, har jag hört någon säga. Och det handlar väl om flera delar egentligen. Det handlar ju om att för att överhuvudtaget vilja lära sig programmering så är det många som har gjort det för att de kanske är lite lata. De vill helt enkelt ha hjälp med någonting. Någonting som datorn kan göra bättre än du. Jag har en volontär som när han var barn, första saken han programmerade det var ett glosprogram för att han ville få hjälp med glosläxan. Och han började med de 5 glosorna han hade fått och sen fick han 5 glosor nästa vecka och då programmerade han ett glosprogram för dem. Och så byggde det så här upp mer och mer och mer och till slut behövde han börja förenkla sin kod och göra smartare kod som skulle kunna liksom, ta in flera glosor utan att han hela tiden behöver bygga ut det här systemet. Så förenkla handlar ju också väldigt mycket om, gör inte liksom, mer komplicerat än vad du behöver. Återanvändning. Det är ju väldigt få programmerare som sitter och programmerar verkligen allting från grunden. Utan det finns ju bibliotek av kod som man använder. Man delar med sig av sin kod. Så att man inte behöver uppfinna hjulet på nytt varje gång. Då skulle ju aldrig någon innovation kunna drivas framåt. Så delande kulturen är ju väldigt viktig. Och någonting som jag tycker vi kan lära oss av även i andra sammanhang. Och sen för att vara en programmerare så måste man ju ha tålamod och man får inte stressa för då blir det fel. Så ta det lugnt, sitt på din gren, mycket tålamod och stressa inte. Sista djuret, om det nu är ett djur. Gummiankan. Prata med en gummianka är också någonting som jag har fått lära mig och som vi lär barnen i kodstugan. Och det här handlar om när du behöver felsöka i ditt program. Så kan det vara svårt när du sitter där på egen hand och försöka klura ut vad är det som faktiskt har gått fel. Men om du har en kompis att prata med, en kollega att prata med eller en gummianka eller någon annan maskott så går det oftast lättare. Du verbaliserar vad det är du försöker göra och du kan gå igenom koden muntligt med någon och på så sätt komma fram till var felet ligger. Så det här får också symbolisera att programmering handlar väldigt mycket om kommunikation. Som programmerare så lär du dig såklart att kunna kommunicera med datorer, men du måste också kunna kommunicera med andra människor. Det är väldigt viktigt. Och du måste ju också kunna ge instruktioner och ta instruktioner. Det här är någonting du lär dig. Algoritmer är ju instruktioner och de måste vara väldigt, väldigt tydliga eftersom en dator inte kan tolka det du säger. Så de ska vara exakta, fullständiga i rätt ordning. Och det här är ju också en kommunikationsförmåga att faktiskt kunna ge tydliga instruktioner som någon annan kan förstå. Oavsett om det är en dator eller människa.
Jag tänkte först att jag skulle bygga upp det här som den här Latchulajban-lådan, om ni minns den, några av er som kanske tillhör min generation, från fem myror är fler än fyra elefanter. Så jag tänkte att jag skulle liksom ha fyra djur och så skulle en bort. Men sen blev jag så förtjust i de här djuren så ingen av dem ska ju faktiskt bort. Om inte ni har några förslag, det kanske är någon som ni tycker sticker ut. Jag frågade mina söner och de sa gummiankan för att det inte är ett riktigt djur. Men sen kom de ju på att det kunde ju också vara bina för de kan ju flyga. Och det kan ju inte de andra även om gummiankan också har vingar. Eller så kan det vara elefanten för den har snabel och det har inte de andra. Det finns en sak som Latchulajban-lådan lärde mig i min barndom och som även programmerarna har lärt mig. Senast förra veckan sa en volontär på ett barnhack det här. Det finns oftast inte bara en lösning på problemet när du programmerar. Och det här gäller ju såklart i andra sammanhang också. Men det kan vara en väldigt värdefull lärdom för någonting som man lätt får för sig att man ska kunna i skolan. Det är ju att svara rätt. Svara rätt på proven, det finns ett rätt och ett fel svar. Och också liksom svara rätt inför er vuxna som på något vis vet det rätta svaret. Och när det gäller programmering så finns inte det här. Eller det kan finnas kanske någon gång då och då. Men oftast finns det flera lösningar på problemen, inte bara ett rätt. Till sist vill jag faktiskt koppla det här till något som står i läroplanen. Skolan ska stimulera elevernas kreativitet, nyfikenhet och självförtroende. Samt deras vilja att pröva och omsätta idéer i handling och lösa problem. Eleverna ska få möjlighet att ta initiativ och ansvar samt utveckla sin förmåga att arbeta såväl självständigt som tillsammans med andra. För mig är det här programmering i ett nötskal. Precis det här tycker jag sammanfattar programmering. Och avslutningsvis tre tips från våra volontärer till er som är lärare och som kanske precis ska komma igång eller har hållit på ett tag eller inte har hunnit ta tag i det här med programmering ännu. Det första tipset är våga utforska tillsammans med dina elever. Du behöver inte veta bäst, du behöver inte kunna allt på en gång. Eleverna kommer kanske tokspringa ifrån dig vad det gäller liksom själva programmeringen av ett spel. Det gör ingenting. Låt barnen lära av varandra, lära dig. Och utforska helt enkelt. Andra tipset är börja enkelt. Gör inte ett mastodontprojekt kanske på en gång. Börja med det här lilla glosprogrammet och sen kan det få växa och utvecklas och bli mer och mer komplext. Och det tredje, för att återkoppla till vad Jon sa i början. Våga misslyckas. Det är ingen fara. Det värsta som kan hända är att det blir lite kaos då och då. Men eleverna kommer ändå lära sig väldigt, väldigt mycket genom att våga misslyckas. Tack för mig. Tack Lisa. Jag är så fascinerad över vilken betydelse ideella sektorn har för just det här. Jag tycker om ert projekt. Hur gör ni när ni utvärderar ert arbete? Liksom, hur mäter ni effekten av ert arbete? Ja, precis som liksom i skolans värld att allting är väldigt nytt så är ju vår verksamhet också ganska ny även om den har fyra år på nacken. Det vi gör varje år är att vi utvärderar vad deltagarna upplever från kodstugan. Och där har vi de senaste två åren också börjat utvärdera liksom lite utifrån självskattning. Hur de ser på sig själva som problemlösare och om de tycker att det är liksom, ja, enkelt eller svårt med programmering och lite sådana frågor. Men det är, vi har inte liksom gjort en forskningsundersökning på vår kodstuga. Och det öppnar vi gärna upp dörrarna för. Ja, vi vill väldigt gärna få in forskare i våra kodstugor. Även lärarkodstugorna. Because now we're going to change language. And yes. We're going to talk English. And I actually came in contact with Mark through a colleague of mine. And she talked about how impressive it was and how he really made a mark on her. And I met him. And he also made a mark on me, but mostly because of the project you do around digitalization and coding and programming and digital creation. And how you try to get the community that is what we call utanför utanförskapsområden.
how you try to get them to be part of the ordinary society and not talking about them as the outside, but as an inside. And I invited you to actually share your experience with the audience on Internetdagarna. The floor is yours.